Uppgift nummer 15. Funktionen f är primitiv funktion till f då. Figuren visar, den här figuren visar y är lika med primitiv funktion av x. Bestäm, då har vi bestäm negativ 2 till 2. Sen har vi f av x dx. Integralen på den. Kom ni ihåg satsen om integralen är så här. Om vi har integral av a till b, f av x dx. Vi skulle få hitta f av a. Nej, f av v. Så tar jag med f av a, primitiv funktion. Okej, men den här är redan ju f av a. Så om vi tänker så här att vi har primitiv funktion av 2. Subtraherar med primitiv funktion av negativ 2. Så primitiv funktion av 2. Så har vi här är 2. Där är i vårt i-värde. Så har vi 3. Subtraherar med negativ 2. Här är den. Så har vi negativ 1 där. Negativ 1. Så har vi 4. Så. Integralen av den här är 4.